Välkommen till Bättre Ombeds TV. Mitt namn är Bernt Ståhl och ja, för det första, vad heter du? Olof Grönqvist. Ja, och vad är det här för bil? Fasselvega HK2. HK2? HK2, ja. Okay. Det är den, av Fasselvegas bilar så är detta den dyraste som går. Ja, det har visat sig att detta är den mest återvärda. Det är det? Ja. Ja. Men om nu, för de som aldrig talas om Fasselvega, mm. Vad är det egentligen? De gjorde ju specialkarosser till Blad Bentley för länge sedan. Uh-huh. Och sen blev det ju Ford Comet som många känner till i Sverige. Uh-huh. Och sen ville han ju göra ett eget bilfabrikat, uh-huh. Jean Dominus som han hette. Hette jag, ja. Uh-huh. Är det, men vilket land är han gjorde i? Frankrike. Ja. Yeah. Det låter nästan franskt, det gör det. Men yeah. Sen när du börjar prata om Bentley, då börjar man ju lite... Jo, men ja. Det var, han höll på med lite flygplansgrejer och sånt. Men sen blev det bilar. Den är alltså handbyggd, kan man säga. Man ser svetskarvar överallt. Ja. Och sen är maskineriet från Chrysler, bakaxeln är engelsk. Jaha. Så det var så när han var nöjd då? Ja, absolut. Okej. Okay. Det var det lite som tände mig, att jag tänkte att man ska hålla på med Ferrari och sånt, så är det dyra motorer, men här är det ju Chrysler-grejer. Ja. Så att, ja, det hade jag... Jag har bara hört talas om att den är fransk och sen inget mer, för det finns ju inga kvar knappt. Där finns, detta är den enda sån här som finns kvar i Sverige. Ja. Det har funnits två till innan, okay. Men de har... Och denna har ju råkat ut för något mycket hemskt en gång i tiden uppe i Sundsvall. Den stod bredvid en lada som brann upp och sen blev den placerad utanför. I, ja, den stod kvar där i 10 år. Uh-huh. Så den var fruktansvärt rostig. Uh-huh. Och denna här är ju, ja det var smält det. Det är skaffat nytt eller annat. Och instrumentbrädan är kopierad från en vänsterstyrd. Jaha. Det var så bortrostat. Jaha. Och det är där är skaffat nytt. Den är nytillverkad. Jaha. Det är nytillverkat. Jaha. Ja. Jaha. Och så vidare. Men, du sa att den stått utanför en låda. Men var den svensk såld från början då? Nej, den kommer från Tyskland. Men då ungefär? Ja, runt lite innan 70. Jag har varit i kontakt med någon tidigare ägare. Ja, men då var hon nästan så att säga nu. Ja, den var nästan nu. Ja. Den har även, finns bilder när den går på Mantorp. Ja, som, och de hette bröderna Sönner som körde med den. Jag har pratat med en bror där. Och de bytte i bakaxeln för den drogs itu, den original. Så där satt någon kudaxel på den. Vem var det som hade bilen innan egentligen? Det var Lars-Erik Larsson, köpte jag den av. Ja. Och han hade haft den hur många år då? Nej, det var barn och han hämtade den i Sundsvall, men insåg väl. Ja, han köpte väl hem 20 kvadratmeter plåt. Jaha, okej. Okay. Och lämnade den då till han, vi kallar Göran Rost. Jaha, okej. Okay. Mm. Det är han som är med på bilden. Ja, det är det, okej. Okay. Han som står bredvid. Ja, ja. Ja, men sen lagades den en gång, sen skar vi väck det igen. Ja. Alltså vi höjde, det var ju 25 år sedan det lagades första gången. Ja. Men sen var det ju, ja. Men körde du de med den? Nej. Men då, det här ser jag ju att det är aluminium och det är det lite... Det har varit ett skop. Jo, jag tycker att det är... Ja, det har varit ett skop som men, vi har lagat. Så, men den här var med om branden också då? Ja, men den var nog liksom stod bredvid eller något sånt. Så att, ja, så man öppnar här då. Ja. Så, Ja. Då är det alltså, det, är ju, det här förmodligen inte är en originalmotor, är det ju inte. Nej, men jag har fuskat lite. Aha. Detta är en automat, den ska egentligen ha en förgasare, men jag vill gärna ha två. Okej. Okay. Mm. Men då är det en vad var du sa nu, Chrysler, det sa du? Chrysler, ja, 413, eller sämre, det är Golden Lion 413. Mm. Och så bakaxeln var engelsk då, ja. Ja, det är ju samma som Jaguar tidigare, innan de blev delade, stor axel. Men naturligtvis så har vi en annan spårvidd. Ja. Ja. Så man kan inte ta en Jaguar-axel. Och sen
tänkte jag vi fick tag i ett par Jaguar-hjul ja. Som vi skulle ha transporteraren med. Men det passar inte i offsetet. Oj, oj, oj. Det är verkligen handbyggt då alltså? Ja, det är verkligen handgjort. Ja. Och den här fronten här ropade jag in på en auktion jaså? I Paris. Jaså? Jag tog en Mercedes Vito och blåste ner där. Jaha. Och jag kan ju nämna också, jag har ju fått ta in en extern finansiär också. Så det är en kille till som heter Peter Björkman som är med i projektet. För att tyvärr har detta sprungit över en miljon linjen redan. Oj, oj, oj. Därför jag tänkte, de här, är det originaldelar då alltså? Ja, det är en originalfront som dök upp. Som du hittade? Som tur var på Facebook. Vad är det de annonserar? De annonserar fyra bilar, en front och något annat. Och jäkla tur, vi behövde ju denna verkligen. Så då har ni satt upp. Men hur länge har det här projektet pågått då? Ja, tyvärr är det väl 20 år. 20 år? Ja. Vi har kommit så här långt. Ja, nej men på allvar. Jag har haft en emellan som jag ropade in på auktion. En FV. Den står här i Simrishamn på Bilmuseum. Men då är det så att säga en annan. Ja, det är ju den. FV4 heter den. Men det är med hemimotor. Jaha. Den är ju rolig så sett. Men den här karossen är väldigt extrem. Ja, det är ju den här. Jag tror jag känner igen. Men du menar att det finns två stycken olika modellgrejer gör det då. Yeah. Ja. Men den här bakdelen, den var intakt då? Eller nej, inte nej. Den här? Inte den är ju omklädd skinnet. Jaha. Och den är ny. Och hjulhusen är nya. Nygjord. Allting är ju kopierat här. Ja. Tanken är ny. Avgassystemet är ny. Den är ju original bakstötfångare. Men riktad. Ja. Och halva den skärmen är väl halva original här bak. Det är ju nygjort. Och det är nygjort hela skärmen. Ja, så det är alltså. Ja, det finns ingen ände på den här då alltså. Ja, den var fruktansvärd. Egentligen skulle den inte gjorts vid. Nej. Men vi har ju lite biltransport. Ja. Så jag transporterar den här bilen. Så var jag hos någon som heter Cantor Auto i New Jersey. Aha. Han hade flera sådana här. Så sa han att jag sa en son har min kompis. Nej, ja, du snackar liksom med en annan. Jo då, jag har transporterat den. Ja. Så året efter jag var hos han så visade jag bilder. Så sa han, den bilen ska du köpa, den kommer bli värdefull. Ja, men den är ett ras ju, men... Ja, men under är den då färdig, eller? Ja, det kan... Ja, avgassystemet sitter ju inte där. Men jag har ju här borta delar. Men liksom, du har hållit på i 20 år. Men har inte hållit på i... Alltså, nej. Den har varit i mina händer så länge, men... Men okej. Ja. Vi får se vad som händer då, alltså. Ja, nästa år ska den vara klar. Aha, det är ju dörrarna vi har väntat på. Jaha, just det, för de sitter ju inte. Ja, jag har ju de original, de ligger där så det är de där vita, eller? De är också extremt upprostade. Ja, men det går ju sälja på kom bara liksom en signatur. Sälja, ja, men jag behöver nya. Jo, men liksom för att finansiera det. De säljer ju frontar, gör de ju på bilar. Ja. Så får oerhörda pengar. Ja, men då får vi se då vad som händer framåt. Nu står den på lack och sen ska jag nu gå in för lack om någon timme eller någonting. Den ena delen, grundlackar alltihopa. Ja. Det är ju en mäktig bil är det. Lång är han ju också.
Då har vi ju alltså sett när vi har lackerat vad då? En trasselvägen. Ja, och vad är det vi har lackerat på den nu? Vi har lagt en lösningsmedelsbas som vi väntar på att torka och sen ska vi lägga klar. Ja. Så du har tagit underredet nu? Japp. Så du har sen nästa vecka så kanske du börjar med kraften? Ja, nu är det så att jag har grundat den 2 gånger och nu vill jag att den ska stå ett par veckor. Okej, okay. Ja, näst vecka. Men okej, okay. Men vad heter du nu då? Christian Rönnberg. Ja, och vad är det för firma du har här? Det är på Älgebästring AB. Ja, och det är i Eslöv. Ja. Ja, jag vet att jag är i Skåne, det vet jag. I alla fall. Men det har ju gått bra det här. Ja, det tycker jag. Ja, bra underarbete och allting måste du ha gjort. Eftersom det gått så fint här. Det har gått några timmar. Ja, ja men då så. Ja. Då går vi över till chassit då. Det gör vi. Ja. Då kommer vi från lackeraren och så är vi här nu i garaget igen där vi började det här avsnittet. Och du heter fortfarande? Olof Grönqvist. Ja, det var ju skönt det. Och vi har ju tittat på lite bilder också, har jag gjort där också. På dina gamla och sånt här. Vi har ju sett lite olika grejer, men jag såg ju inte ramen förra gången. Nej. Vi försökte hur jag kravlade under, men det gick fast inte sig. Men nu är ju den här ramen här vid. Ja, då får vi föreviga nu innan det täcks. Ja, för sen kommer ju något annat skalet på, gör det ju. Ja. Men herregud, var den så här nog för några månader sedan också, eller? Eller har du förbättrat den nu? Ja, det var väl så. Det var det, ja. Ja, nästan på, men vi har gjort lite justering. Ja, nej, för då såg man bara egentligen motorn, hur vacker den var, men... Sen sa du att det var så vackert under så att det var sanslöst. Ja, precis. Ja, och nu ser vi ju det här alltihopa. Det tycker jag väl. Men hur mycket är nu utav det här? För vi kommer ju inte så långt med den här. Hur mycket är egentligen från originalbilen utav det här nu då? Ramen? Ramen är från originalbilen. Ja. Tanken är nygjord. Ja. Bakaxeln är utbytt. Växellåda, motor är faktiskt också utbytt. Ja. Det fanns ju ingenting i den. Nej. Men du hade en bil på en motor, vet jag, men det kanske inte var den bilen. Nej, det var nog inte den bilen. Nej. Men den hängde ju med motorn när han köpte den i Sundsvall. Ja, det enda jag planterade på det var på den bilen, det var ju att bilen hade varit en dragster nästan. Ja, du har satt en Chrysler 8¾ bakaxel. Trombromsar. Ja, jag vet. Du och det passade inte heller. De hade kränkt dit men... Ja, det är helt otroligt. Och den var ju både bucklig och upprostad, originaltanken. Jo, men när har det brunnit så är det ju rätt förstört. Är det ju. Yeah. Ja. Kanske inte så mycket i den. Det var ju mest höger och fram som man hade fått. Ja. Men det är ju fantastiskt nu. Lisa, hur många veckor är det nu innan du får tillbaka den här karossen? Du kan på måndagen efter post ska vi upp och hämta. Då tar vi ramen med och... Så lyfter hans fassa på den med trucken. Ja, ja, okej. Wish you. Som det heter, som det låter som husbyggen. Det är lite glädjekalkyl här nu. Jo. Nej, men det är... Ja, okej. Vi ska ju till Essen nu nästa vecka. Ja, visst. Säljat. Ja. Ja, så då är det på gång här alltihopa då. Ja, där ser man. Underbart, men... Det får bli nästa gång då med en bil på bilen. Sadelmakaren. På sadelmakaren i Helsingborg. Det är det, ja. Ja. Yeah. Men alla, vi pratade förra gången vi också med instrumenten och sånt. Det hade du egentligen. Det har vi här. Ja, det hade du där. Men det är inte mycket lönt att gå bort dit och hämta dem. Varför då? Ingen som ser det ändå. Jo då. Nej. Jo, min själ. Så där ligger det. Ja. Så ser det inte ut sist, gjorde du inte då? Nej. Det kan jag säga. Men har ni ju faktiskt målat det, eller målat, så lackerat det. Vem har gjort ordringen då? Ja, det har pappa gjort. Det har en pappa? Ja. Alltså det är pappa, okej. Okay. Ja. Jag trodde det var pappa lackerat. Nej, det är en teknik jag har köpt in från Florida. Jaha. Det tar väl 2 timmar att göra det. Ja, då kan ju se det för det. Då ser ni ju så här. Ja. Ja, det är ju helt otroligt. Det är rätt mycket bulta på nu bara då alltså. Ja, det är det vi förbereder. Ja, ligger alla här... sitter och väntar på spagettin och grejerna. Ja, men här ligger ju listor och allt skit ju. Ja. Polerat och klart. Har du stötfångarhorn? Okej. Till och med det, ja. Men stötfångarna har inte fått det nu. Du menar det är egentligen bara...
Bulton, husbygge, sa du? Ja, jo. Då gäller det att planera. Ja, jo. Ja. Jag tror den här ser det som, jag säger, som de säger på andra tv-program. Ja, ja. Men, jättebra. Kanon. Mm. Ja, men då får vi väl se vad som händer då. Ten far and out. Ja.